Tja mina vänner, välkomna tillbaka till en ny vlogg och en underbar dag. Det är onsdag idag och jag tänkte att jag skulle vlogga för en gångs skull, för jag vet att det var sjukt länge sedan. Jag har precis klivit ut ur duschen, så mitt hår är lite blött just nu. Håller på att göra lite frukost där i bakgrunden. Och det blir 4 ägg och lite bacon som vanligt. Jag käkar alltid 4 ägg och bacon på morgonen. Jag tänkte att idag skulle jag vlogga dagen och först här nu ska vi käka frukost, sen ska vi byta om och därefter kommer vi dra ner till Nent. Och där har jag podden, jag spelar in en podd med Frida som heter Sex med Smile och Frida. Och idag har jag för mig att vi faktiskt kommer ha 2 dubbelavsnitt. Sen är det en massa andra grejer som händer, så jag kommer ta med er under hela dagen och filma lite snuttar från hela dagen. Så det kan komma att bli en lång vlogg, men förhoppningsvis blir det jävligt kul. Eller det kommer att bli kul, fan, det är klart det kommer bli kul. Jag ska försöka, jag vet att jag alltid säger jag ska försöka vlogga nu, jag ska försöka vlogga nu. Men den här gången, jag känner mig som en boxare. Den här gången ska jag faktiskt försöka dokumentera så mycket jag kan fram till nyår, så får vi se hur jag känner därefter. Många spännande projekt på G och jag vill gärna dokumentera de här, eller jag måste dokumentera de här för min egen skull också. Så det kommer bli jävligt nice det här. Men first things first, lite frukost mina vänner. Och som jag sa, frukost käkar alltid samma. Så det blir 4 ägg och lite bacon. Sen har jag mandeldryck här. Och den mandeldrycken häller jag i mixern här som ni vet. Ungefär en 3 deciliter mandeldryck där. Och till det så har jag ju protein såklart. Och när jag kör protein så kör jag. Where's my protein? Where's my protein man? Where the fuck is my protein man? Där är den. Jag kör whey 100 i det här fallet. Ibland kör jag whey 80, ibland kör jag whey 100. Så jag lägger inte så mycket vikt i vad det är för protein. Jag lägger mer vikt i att det är en god smak. Och jag älskar choklad. Så för min del blir choklad sjukt bra. Då tar jag 2 skopor. Så 3 deciliter med mandelmjölk. 2 skopor med whey protein. Mixa det. 4 ägg, lite bacon. Sen är vi redo att gå. Jag har fan varit riktigt dålig på sistone. Riktigt dålig på att dokumentera. Riktigt dålig på att dela med mig av mitt liv. Och jag vet att många av er faktiskt, trots allt, vill följa med en dag. Som den här till exempel. Och jag ska försöka. Jag lovar mig, jag har sagt det så många gånger. Det är nästan pinsamt. Jag ska försöka. Så seriös ton. Jag ska försöka. Nej, men jag ska på riktigt försöka och ta med kameran så mycket jag kan och filma och sånt. För det är mycket grejer som händer nu och jag vill gärna dokumentera det. Och sen har jag tänkt på en grej. Det är så jävla kul när man kan blicka tillbaka om typ en 5 år och kolla på såna här klipp. För det blir lite som, det blir lite som ett modernt fotoalbum. Istället för att kolla på bilder så kollar man på klipp. Och så säger man, vad var det jag gjorde den där onsdagen egentligen? Jag sa, alltså vad sysslar jag med? Blir man typ såhär 5-10 år. Varför jag inte käkar carbs på morgonen, det är för att jag gjorde det förr. Jag käkade väldigt, väldigt mycket gröt förr. Jag hade en period när jag byggde, typ när jag, om man ska kalla det, bulkade. Fast det var inte vinter, för jag bulkade i ett helt år typ. Då käkade jag sjukt mycket och då käkade jag väldigt mycket carbs också. Och jag käkade otroligt mycket carbs genom hela dagen. Men jag käkade mycket carbs på morgonen. Och jag märkte att när jag fick i mig de carbsen så var jag så här full. Jag kunde inte. Jag var inte så energisk. Jag gick ut från dörren och kände mig lite så här fortfarande lite trött och lite seg. Och det var för att kroppen jobbar ju med att bearbeta så mycket mat. Så det var så här, det var lite jobbigt för kroppen kände jag. För inte så länge sedan, kanske ett halvår sedan. Så testade jag så här, men fan jag ska prova på att bara käka protein till frukost. Protein och lite fett. Mycket bättre. Visst, man kan äta carbs på morgonen. Det är olika från person till person. Vissa funkar det bättre för. Ska du iväg och träna på morgonen och du vill käka innan passet. Ja, men då skulle jag rekommendera att du käkar carbs innan för att få energi till passet. Men jag tränar ju inte på morgonen. Oftast tränar jag på kvällen. Jag funkar lite bättre på kvällen har jag märkt. Och därför vill jag fokusera mina carbs innan själva träningspasset. Så jag käkar carbs lite senare på dagen.
Men jag käkar ju även lite på lunch. Men speciellt målet innan träningen, runt 6-7 tiden, då får jag in mig mycket carbs. Dra, kör ett pass, kommer hem, käkar och sen däckar jag. Så ser det ut. Och det funkar för mig. Jag tror det viktiga i det här fallet är att hitta någonting som funkar för dig. Liksom någonting som känns som att, om jag shit, här har jag hittat någonting här. Och det behöver inte bara vara maten, det kan även vara liksom så här, träningen. När drar du och tränar, vilken tid, och när går du upp, vilken tid. Sen finns det ju vissa måsten i livet som liksom så här, jobb eller familj eller whatever. Och det måste man ju anpassa sig efter. Men allt det här runt om, det kan vi ändå styra lite hur vi vill. Till vår fördel. Så. You gotta do what you gotta do, man. Jag ska käka klart det här och sen ska jag byta om. Jag är redo för att klockan är... Oh shit, klockan är 10. Jag måste röra mig fan om en halvtimme. Måste jag vara härifrån. Let's go, people! Så, nu är jag påklädd. Kör svarta boots, svarta jeans, en ljusblå skjorta, en kamelfärgad rock och bakåt slickat hår. Han tar varje chans han får. Nej, men nu ska jag bege mig ut för att det är dags. Let's go. Vi är nere på Nent just nu och jag håller på att göra lite kaffe här. Eller vänta. Clementine. Jag måste ha clementine till. Thank you. Så vi är nere på Nent och ska spela in podden nu. Sex med Smile och Frida. Och dagens gäst är Tobias. Ja, Tobias Torvind. Det blir grymt. Det kommer bli ett fett avsnitt. Och han är tydligen inne och väntar på oss nu. Så vi måste snabba oss. Hur mår du? Jag mår bra. Men tjena! Hey, what's up? Är vi live på vloggen? Det är vi faktiskt. Jag har med mig kameran idag. Så jag såg det. Det är så idag jävligt proffsigt. Idag ska vi dokumentera det. Yes. Aj. Det kommer bli messy, messy, messy. Vi har ju den här podden i samarbete med vuxen.se. Mm. Och såklart så ska du ju få en present av oss då. Oh my god, okej. Okay. Därför har vi den här till dig som jag tror att du aldrig har sett tidigare. Oh! Stoppar man in den? Ja, det som saknas för det här bordet är ju en straight tjej, en bi kille och en bi tjej. Nej, men vi har ju en straight tjej. Nej, hon är bi! Producent Anna, är du det? Ja, jag är lite mest straight, ibland bi. Ja, men fantastiskt. Okay. Så idag är det dubbel avsnitt av podden och nu måste kör vi igång det andra avsnittet. Upp, upp. Tror du att man blir kåtare av ostron och sånt? Ja, men jag tror fan det alltså. Du gör det? Ja, ostron, rödvin, choklad, de här typiska grejerna. Man gör världens dokument på det här mytgrejen. Precis spelat in 2 stycken poddavsnitt. Ska käka lunch nu och sen efter det ska jag iväg till H&M och fixa en jultröja. För ikväll kommer vi spela in ett fett julavsnitt här på Nent med en del gamla deltagare från Paradise Hotel. Så det kommer bli jävligt kul. Så jag måste dra dit och köpa en tröja, hinna med en träningspass och fixa lite andra ärenden. För sushi. Träningspasset gick bra, det var ett kort intensivt pass. Körde bara 3 övningar. Började med squatsen. Blev 8 set på squatsen. Gick vidare till benpressar på maskin. Och sen avslutade jag med vaderna som ni såg. 10 set gånger 10 reps på vaderna. Nu ska jag käka här. Det blir en pokeball. Och efter det ska jag plugga lite manus. Jag är tillbaka på Nent igen. Och snart är det dags för julspecialen. Det kommer att vara en julspecial med lite Paradise Hotel-deltagare. Och jag har handlat lite julkläder som jag kommer ha under det. Jag kommer nämligen ha den här mysiga tröjan på mig. Och jag ska plugga manus
innan deltagarna kommer så att det sitter när de är här och vi kan köra igång direkt. Så en härlig kväll framför oss snart. Tänk dig mer orange sotning. Exakt, så jag kommer se ut som en pepparkakskiva. Det är ganska enkelt. Vet du vad vi skulle kunna göra faktiskt? Vadå? Vi skulle kunna, om du har utrustning till typ, vad heter det? Försäkra skägget lite. Ja. Göra det lite mörkare. Eller typ så du ser lite fylligare ut. Ja. För jag har lite glest här. Jag fattar. Det är absolut. Mm. Så när ni säger någon gång att jag har fylligt skägg så vet ni att det är fake. Lifehack. Ja, eller jag gjorde när jag var yngre alltid. När jag hade inte lika mycket här på sidan då. Så brukar jag fylla i mig typ mussans. Vad heter det här man har för ögonen? Ögonskugga? Eyeliner? Heter eyeliner kanske? Eyeliner måste det vara. Den med massa som sticker ut. Ser ut som en borste. Inte borste, det ser ut som en rund. Mascara? Mm. Som man har på fötterna. Exakt. Sån, jag tvättade den. Okay. Och så la jag lite färg, mörk färg. Och så gnuggade jag bara lite så här. Ja, faktiskt. Det var lite av ett lifehack. Och den här härliga tröjan ska jag på mig under sändningen. Fan vad det svider till lite. Ja, det är ju torr. Är det torr? Så kan det vara. Ja. Jag har bastat det. Och sånt. Så kan det. Ja, det är nog det. Det är kallt ut också. Mm. Hej Lukas, välkommen. Tja, tack. Hur känns det? Vad är det här? Vänta. Jag tar hit det. Fan, den är bra. Hej, läget. Är det bra? Vad fin tröja. Tack. Visst är det mysigt? Jag ska tagga på att rimma nu. Är som du har skrivit lite i smyg hemma. Kolla det här liksom. Nej, har du skrivit ut det? Mm. Wow, du har gått next level. Jag känner att jag går in all in för det här. Då är jag färdig med sminket och jag har dessutom bytt outfit. Och är myggad. Så jag är mygga här och sen har jag snäcka i örat. Så att jag kan höra Linn när hon säger nu måste vi vidare. Ja, nu har du 10 sekunder kvar på dig. Ja, nu är det det. Och så följer man det. Kolla hur mysig du är. Här är alltså Studio P-studio när det är jul. Fett mysigt. Julhälsning, så nu kör vi. Jag ser till när jag ska köra. Ja, 1, 2, 3. Ho, ho, ho! Jingle ball, jingle ball, det kliar i mina balls. Jingle ball, jingle ball. Hej, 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 hej! Hämta mina presenter! Kom, kom! Hej! Kom, kom! Men ni måste springa åt samma håll! Hej! Lite sammanhang! Kom Då var vi klara med inspelningen av den här julspecialen som kommer ut nästa onsdag. Och det är 2 stycken avsnitt faktiskt. Klockan är strax över 12. Så det har varit en väldigt lång dag. Som ni vet, ni har ju varit med mig sedan typ, var det 7 månader sedan. Nu ska jag faktiskt på ett kalas. Så jag kommer avsluta den här vloggen här. Jag är jävligt trött, jag hade helst velat gå hem och däcka bara. Men jag ska iväg till ett kalas, säga hej till en vän som fyller år. Och därefter ska jag hem och slagga. Mina vänner, tack för att ni kollat på det här klippet. Glöm inte att droppa en kommentar om det är någonting ni undrar över. Ni vet om att jag svarar på allt. Tills nästa video. Ha det bäst. Ta hand om er. Peace. Ciao.